Jag är hemskt ledsen, men det blir ingen vanlig sak idag. Jag har kämpat med rösten hela veckan utan framgång, så den här morgonen låter jag den vila. Men självklart är sak idag tillbaka imorgon. Under tiden kan ni utforska möjligheten att låta er mobil eller dator läsa upp texter för er. Jag tror ni kommer bli förvånade över hur pass enkelt det är, och hur pass bra det blivit.